Välkomna Peter Dalle och Vanna Rosenberg och Jenny Silfverén. Nu, alltså Peter, det här kanske tarvar en liten förklaring. Är det möjligtvis någon typ av magi inblandat här? Ja, det är någonting mystiskt i alla fall. Ska jag berätta kort vad det handlar om? Lite kort. Ja, lite kort. Det är så här, Micke Persbrandt går i julhandeln, träffar av en slump Vanna. Det visar sig att de har varit tillsammans för 20 år sedan. Det uppstår någonting där, men det tänker de kanske inte göra så mycket av, för Vanna är lyckligt gift med mig och Micke är gift med Helene Sjöholm. Men så är det så att Micke samlar gamla böcker och så får han en bok av sin fru julklapp, och den handlar om hur man styr sina drömmar. Och då får han hjälp av att tyda den här boken som är skriven på ett språk. Och då lär han sig det, och så lär han Vanna det. Så att när de ligger och sover bredvid oss här på sängarna på natten, så är de ute i sina drömmar runt om på fantastiska platser. För Micke är lite trött på sitt liv. Han har ett jävligt tråkigt jobb. Han håller på med pengar. Och han har en fruktansvärt rolig chef i Jenny. Och ett mycket knasigt kontor. Så att det vill han fly ifrån. Det här låter ju som det ultimata sättet att ha ett perfekt distansförhållande. Och var otrogen fast inte. Ja, det är att ha kakan och ändå äta den. Verkligen. Men de här världarna, drömmen och verkligheten, de äter sig liksom in i varandra. Mm. Så kan man säga. Ja, och drömmar och dagdrömmar, viktiga saker. Vanna, du har då förmånen att spela mot, ni har spelat mot varandra, du och Peter, fast på scen, ja, inte på film, eller hur? Ja. Och sen då Mikael Persbrandt. Jämför nu och låtsas att Peter inte är här. Jämför dessa två aktörer och hur du har jobbat med dem. Ja, det var ju verkligen knepigt. Men även Peter är ju oerhört närvarande, som ni kan förstå, då, även här. Det känns väldigt, man ska säga, tryggt, men spännande. Och det gäller, måste jag ändå säga, båda två. Man behöver inte stå här och smöra, men jag känner mig trygg med Peter. Och jag känner mig även... Jag blir inspirerad av deras sätt att vara i situationen. Det är det allt handlar om. Mm. Och det är de oerhört bra på. Mm. Det hjälper mig. Ja. Och Jenny, är du Mickes chef då? Var det, ja. Ja, berätta. Precis. Ja, nej, det är en roll som jag tror har alla bokstavskombinationer som en människa kan ha. Alltså det är ju som en satir över... en tid och en värld där, alltså då, som är hans arbetsplats, så att hon är ju hon är rätt bindgalen och är jätteduktig på business, men helt urusel på relationer och rätt osäker också i det, så det är väl det som är komiken i det liksom, att Första gången du jobbar med Peter Dalle som regissör, ja, hur var det? Nej, men alltså jag har ju alltid velat jobba med Peter. Jag känner mig besläktad med Peters komik och hur han skriver och hur han spelar. Så att det har varit en ynnest. Och det var väldigt roligt också på inspelning, för det är kul, eller det är väldigt lustfyllt att få arbeta med en regissör som har så stor tillit till mig som skådespelare. Så att det var som att man hoppade på ett tåg och sen så var det över. Mm. Men sen så vet jag inte riktigt hur mycket jag höll mig till manus, men det... Peter, till sist, Till solen går upp, beskrivs som en klassisk vuxen kärlekshistoria. Vad är det som gör den klassisk och vuxen? Ja, klassisk vet jag inte hur, men alltså den är ju, det är inte så lätt att ha relationer, och man kan ju älska flera människor än en, men man kan ju inte leva med mer än en. Så att, och för att ha upptäckt det, så ska man nog ha blivit vuxen. Så kanske man kan säga. Okej. Okay. Mm. Tack så mycket. Tack. Tack. Tack.